Death in the Maiden is an opera thriller. Man ska inte avslöja för mycket, men det är bland de mest nervkittlande pjäserna och filmerna och operorna som har skrivits. Den handlar om en kvinna som har varit utsatt för tortyr och våldtäkt under en militärdiktatur. 15 år senare så befinner sig den här mannen i hennes hem, bara av en slump, och alla hennes minnen kommer tillbaka. Hon, kan man säga, iscensätter sin egen rättegång, för den här mannen är fortfarande fri och kommer av allt att döma inte bli dömd på något sätt. Just nu befinner vi oss, vad ska vi säga, i slutet av början. Det vill säga, vi har gjort hela operan, pjäsen, och ska väl försöka ha ett första genomdrag här. Det är så bra stämning. Vi har ju ett väldigt tungt arbetsmaterial, men det har verkligen inte känts tungt att repetera. I'm working with great colleagues and great people, very talented people. They know theater and acting very well, and this piece need that. Det här operan hade ju världspremiär i Malmö för 16 år sedan, och då sjöng jag faktiskt samma roll i den då. Så att det är fantastiskt roligt att få återbekanta sig med den här fantastiska pjäsen och den underbara musiken. Det här är första gången som jag jobbar på Malmö Opera. Så det blir min Malmö-debut, den här rollen. Det ska bli jätteroligt. I came here 5 years ago for Tosca production. I stayed in this beautiful city for 4 months and I was really, really happy being here and working with all these great people, because you know, theater is not the building, theater is the people. Jag ser jättemycket fram emot att spela den här på plats på Malmö Opera, för vi kommer ju att spela den ovanpå orkesterdiket, så vi kommer komma så nära publiken. Första raden kommer liksom vara en meter ifrån mig, men det ska bli väldigt roligt att få känna publikens reaktioner i det här. Har vi inte lyckats få publiken att svettas, så har vi misslyckats. Men det kommer vi lyckas med.